De tidigare gångerna jag varit här har jag känt att ni som tv-tittare inte fått vara helt och hållet delaktiga. Men det ska det bli ändring på ikväll. För nu ska ni verkligen få vara med och medverka. Och ni här i publiken, häng med. Framför er så ser ni symboler på kända monument runt om i hela världen. Och jag vill att ni där hemma bara kommer så pass nära tvn att ni verkligen kan nudda mitt finger. Ja, gör det. Kom hela vägen fram så att ni kan nudda mitt finger. För nu kan ni hänga med på resan. Så ni ska få välja ett hemligt nummer mellan 3 och 10. Hemligt nummer mellan 3 och 10. Gör det nu. Har ni det? Bra. Så låt oss säga att ert valda nummer var nummer 4. Så sätter ni handen på flygplanet och flyttar 4 steg. 1, 2, 3, 4. Och behåller handen där. Kommer ni ihåg ert hemliga nummer? Bra. Nu kör vi på riktigt. Börja på flygplanet och flytta. 1, 2, 3. Vi börjar med att ta bort startpilarna. För där är ni definitivt inte. Nu ska ni få flytta lika många gånger som ni nyss flyttade, fast åt andra hållet i cirkeln. Gör det nu. Flytta. Jag vet att ni inte är i Rio de Janeiro. Jag vet att ni också inte är vid pyramiderna. Ni är inte heller i Sydney och inte här i Stockholm. Nu ska ni få flytta 2 steg åt vilket håll ni vill. Antingen det hållet eller det hållet. Det är upp till er. Flytta 2 gånger nu. 1, 2. Ni är inte i Paris eller Danmark. Och ni stod nyss på Big Ben. Så därför har ni landat i New York och Frihetsgudinnan. Vi ska nu fortsätta resan. Så Josefin, skulle du vilja hjälpa mig? Välkommen upp på scenen. Ge Josefin en stor applåd. Välkommen. Josefin, du kan ställa dig precis här bredvid stativet. Om du ställer dig här så ser du att vi har massvis med vykort runt om från hela världen. Och ja, du ska få välja ett av de här facken och ta ut hela högen och ge högen till mig. Du tar ut hela högen alltså. Okej. Vilket du vill. Se. Vilket jag vill. Ja. Vilken hög du vill, bara ta någon. Åh, men det ska ju ändå vara en bra hög. Absolut, ta vilken som helst. Men jag gillar ju det här. Eller hade du Paris här någonstans? Josefin. Okej, vänta, förlåt. Okej, vi tar den här. Den där, okej. Den tar jag. Perfekt. Det är också viktigt att alla de här korten är olika. Det är olika motiv på alla de här. Och du ska få välja ett av dem genom att bara säga stopp. Precis när som helst. Jag gör så här, så säger du bara stopp. Josefin. Ja. Säg stopp. Tycker du? Gärna någon gång idag. Stopp. Där, ja. Okej. Där har du ditt valda kort. För att du lägger det på minnet. Men säg det inte till någon. Håll det mot bröstet så att ingen annan kan se det. Okej. Och ja, hade du stannat här så hade det blivit ett annat kort. Hade du stannat här så hade det också blivit ett annat. Okej. Så följ med bort och sätt dig här på stolen. Okej. Så ska jag även försöka rita av just det kortet som du har valt på det här blocket, okej? Okay? Så viktigt att du hela tiden tänker på motivet. Så försöker jag rita ett vykort. Jag är inte så bra på det egentligen. Jag kan egentligen inte rita en streckgubbe. Men jag ska försöka. Okej, okay, sådär. Ett vykort! Bra! Eller hur? Ja, men det kanske inte var så bra. Jag fortsätter. Om du bara titta djupt in i mina ögon. Oh, snygga. Dina med. Bra, jag börjar få det. Jag tror att du är på ett ganska så strålande ställe. Och ja, det känns som att det är en rätt så solig plats. Är det så? Ja, jo, ja, det kan det nog vara. Ja. Jag tror också faktiskt att jag vet exakt vilken världsdel det här är i. Om du bara säger vilken världsdel landet ligger i, säg det nu. Nej men gud, jag får panik. Jag vet inte riktigt. Vet du vad jag tror att det är? Jag tror att det är Europa. Ja, men stämmer ja, det? Ja, men det är klart. Nej, men skippar dig geografilektionen, men det är okej. Europa, jo men det stämmer. Okay. Sorry, nu är jag bortgjord. Fan. Jag tror faktiskt att du har landat i... Nej, jag vet att du har landat i Italien. Ja. Jag tror att du har landat i Rom, eller hur? Nej. Nej. Är det fel?
Visa upp, vilket valde du? Du kan visa nu. Vilket, är det fel? Gud, nu, vilket valde du? Få se. Ja, Pisa. Ja, det var ju pinsamt. Nej, men alltså, det här är inte ditt kort. Det här är en hel hög. För titta, om jag bara ritar till lite streck så ser du att det är massvis med andra kort där. Och ditt kort, ja, det finns någonstans där. Ja. Det är faktiskt sant. Du verkar inte helt imponerad. Eller hur? Nej. Det verkar inte det. Så... Alltså jag är så nervös. Det är så konstigt att det är det, men jag är det. Men okay. Jag med, för jag misslyckades ju. Så ja, nu får jag försöka rädda jag upp det. Jag tycker synd om dig. Ja. Kolla noga, Josefin. Okay. Vi gör så här. Det är Pisa, mina damer och herrar! Wow! Men det som är riktigt häftigt är att allting sitter fast på den här. Det kan du känna. Det är en helt vanlig teckning. Den får du. Stort tack för hjälp, Josefin. Får jag en kram? Nej, det får jag inte. Ja, tack för hjälpen. Josefin Krakow, mina damer och herrar. Jag signerar den sen. Kan jag gå tillbaka? Ja. Ja.